Guys, Sabrina Carpenter yung siyang turo. Tunan sa wala feather si kadure utop pa nito mo. Kasi ito rin siya. Mizo chugin tase, ang tingin yang le. Maase, zay may hantil ay pot ang. Sayang le. Det kan ta vem har inte känt. Namn som kan dansa lena du tillsammans med ni. Så då när jag i boken kollar na mig ni. Nej då med det kanske tiamla väg i angat det här nem klart la väg. Namn som kan dansa lena du tillsammans med